Han gillar när han får verkligen grinda, när det gör lite ont, när hans motståndare kommer till en nivå där det bräcker dem istället för att pusha dem ännu längre. Det tror jag är Lukas största styrka. Som vi såg nu i Open när han behövde vinna i princip sista workouten. Så gjorde han det. Han gjorde det som krävdes. Och han pushade sig själv till den nivån där han kunde ta de poängen. Så det är det som jag tror gör Lukas till den atleten han är idag och lyckats så pass bra. Jag är Lukas Högberg, jag tränar CrossFit och ska tävla i något som heter CrossFit Games i somras. Jävlar vad intensivt vi tycker. Det är sjukt. I sommar ska jag vara med i någonting som heter CrossFit Games och det går varje år och det kan man väl säga är som VM helt enkelt. Och då börjar i man går igenom 2 steg för att ta sig till finalen då. Först är det CrossFit Open som är i hela världen och så tävlar man i sin region och så tävlar man online och jag tävlar i Europaregionen då. Och sen så kan man tävla individuellt, dam och herr, och så kan man tävla i team och i master och jag tävlar i individuellt. Under 5 veckors tid så kommer de släppa en workout varje vecka som man ska göra och så ska man skicka in sitt resultat och sen så de 40 bästa i varje region går vidare till själva regionals då, så tävlar man där om att gå till CrossFit Games. Och sen så när man väl gör Open så gör man det på sitt gym hemma och då filmar man det så att man har bevis och en domare som är godkänd av CrossFit då. Och sen så slutar de här 5 veckorna om du är i topp 40 eller lite över där så ber de om att du ska lämna in en film och så ska de godkänna den om den gills eller inte, om man har gjort den korrekt. Och när man väl har gjort det så åker man på en riktig tävling då som pågår under 3 dagar. Där de har 2 event per dag i 3 dagar som heter CrossFit Regionals då. För mig gick det i Berlin i år. Det är olika, från vissa regioner är 2 eller 3 som går vidare, vissa är 4 och vissa är 5. I vår region så är det 5 stycken som går vidare på dam- och herrsidan. Och det är baserat på hur bra regionen har gjort på själva CrossFit Games i USA tidigare då. Och vår region har gjort ganska bra. Så att vi får 5 stycken, det är max. Och jag kom på en 3:e plats i år och det är mitt 4:e år jag går vidare. Och sen så möts vi i USA då, i Madison i år. Där kommer det pågå under 4 till 5 dagar. Så har man från 3 till 4 event om dagen som man gör då. Och gör upp om titeln, vem som vinner. Som de säger, då blir man fittest man on earth. Men det är ju svårt att definiera fittest man on earth, tycker jag, sådär bara. Så att man kan ju vara jävligt vältränad på olika sätt. Och det är det jag har hållit på med i 7 år. Har hållit på med det i en professionell nivå i 3 år nu. Har det gått jävligt bra. Så att det är svinkul. Det började med i Sverige att man vann en liten tröja. Nu vinner man ju 100 000 eller mer. Och sen så har det kommit upp tävlingar i Dubai och sånt också som ger bra prispengar. Så det är svinkul. Och sen så har man ju fortfarande glädjen kvar. Man ska hålla på med det så länge jag orkar. Får se hur länge det blir, men antagligen ett tag till. Det kändes bra. Det kändes bra. Jag tycker bra. 1 sekund är mycket att ligga snabbare. Och det är typ, eftersom alla är ofta jämna typ på game, så kommer det som du säger, check på cykeln, det där kommer skilja, annars kommer det vara någon sekund liksom. Nu smiter jag. Skiter det här. Hopprep. Nu blir det heavy 17,5 med 10 runder av 9 thrusters på 60 kilo, 35 dubbelhopp. Den är dryg. Så fort man inte tränar och så går man liksom 2 veckor utan att träna och då börjar ju allt göra ont liksom. Bara, fan, jag har ont i knät, jag har ont i axeln, jag tränar ju inte. Det är för att jag inte tränar som gör ont, tänker ju folk då. Men det är ju för att kroppen måste komma tillbaka och så kommer alla de här grejerna som har legat under liksom, när man har tränat, att det är liksom, kroppen är hela tiden på gränsen liksom. Så då måste man få vila ut det och liksom, det kommer ju komma efter ett litet tag, så har man ont typ överallt, men sen så kommer det liksom det släppa. Och det är det folk tror, nej men jag måste träna för att annars kommer jag bara ont. Men det är tvärtom, du måste få vila och kroppen måste få komma tillbaka. Så då kommer de här grejerna att det gör ont. Och det har jag ju märkt själv liksom.
det är klart man alltid ska ifrågasätta vad man gör så, men att det blir ofta, nej men jag gör lite det här och jag gör det här för att jag inte gjort det och det och jag glömde göra det här veckan, så försöker man träna igen och så slutar att man har ont i ett knä och sen så blir det värre, så blir det aldrig bra och så vill man inte vila och så fortsätter man och så gör man något annat, så är det någonting annat som går sönder, så blir det bara värre och värre och värre och så blir man sjuk. Som Rickard säger liksom, det är alla som liksom lyckas har haft gemensamt på sig, ja, med elitidrottare, eller alla kanske inte, men väldigt många, sa han, det var att de har varit skadefria under en lång period liksom, och inte sjuka, utan de har liksom hela tiden jobbat enligt plan och så har de successivt blivit bättre och bättre. Det går inte, det blir så mycket tid som försvinner om man blir sjuk en månad, sen som man skadad 3 månader, så då liksom blir aldrig den här utvecklingen i träningen som man behöver liksom. Och det är så jävla lätt att tänka bara, men jag känner bara lite grann i halsen, jag kör på ändå. Och så blir man sjuk i 5 dagar istället för, nej men jag skiter i det här, för jag kommer nog antagligen bli sjuk. Och så vilar man en hel dag. Och sen så är man frisk dagen efter. Så har man bara tappat 1 dag istället för 5 dagar. Så det är många som tänker så kortsiktigt. Så hade vi, vad var det, förra veckan, då var det en dag så bara, nej, alltså idag, det känns verkligen inget bra. Jag känner mig kallsvettig, bara tar stången, nu drar vi hem. Sket i 2 träningspass. Och så var det bra dagen? Ja, så var det jättebra dagen efter. Så att det är ju så jävla lätt att bara, nej men det är nog lugnt. Jag vet ju, man har ju själv gjort det, men samtidigt så det är bättre att lära sig av det och bara, nej men fan, ta ett steg tillbaks liksom. Är det värt att kanske bli sjuk 6 dagar eller 7 dagar eller 2 veckor istället för att bara hoppa 2 träningspass en dag liksom. Så